Hej allihopa! Daniel här, nordisk ansvarig på skola på Dell. I januari åker vi ner till London tillsammans med Atea och er. Det ser vi fram emot jättemycket. Vi kommer själva ha ett hållbarhetstema på våra dagar nere där hos er. Så vi tar gärna tillfället i akt och får prata om de hetaste trenderna som vi ser. Men även då hur man kan göra en produktleverans ännu mer hållbar och titta mycket på livscykeln runt produkten då. I våra monters kommer man också kunna få en guidad tur klockan 15.30 på onsdag. Kommer också finnas en möjlighet att få boka upp sittningar då tillsammans med våra produktansvariga men även med din lokala Dell EMC-representant då. Så ta gärna tillfället i akt, hugg tag i din lokala Atea-representant, boka upp en sittning tillsammans med oss där vi tittar på de produkterna som ligger under nästa år och vi kan hitta produkter som mappar mot era behov som ni har ute i era skolor. Tack så mycket, håll utkik i mailkorgen så ses vi nere i London och jag önskar er alla en riktigt god jul.